Lektion 1. Håll dig aktiv. Hur har du hållit dig aktiv på sistone? Hej! Med de flesta anläggningar stängda har jag utforskat utomhusaktiviteter. Det är en bra idé. Vad har du gjort utanför? Jag har börjat jogga i parken. Det är uppfriskande. Jogging är utmärkt för kardiovaskulär hälsa. Hur hittar du det? Jag tycker om det, men jag måste arbeta med min uthållighet. Det tar tid. Har du satt upp några mål för dig själv? Ja, jag siktar på att köra en 5 Kelvin i slutet av månaden. Det är ett ambitiöst mål. Jag tror att du kan uppnå det. Tack! Jag gör också lite hemträning. Hemträning kan vara mycket effektiv. Vilka övningar föredrar du? Jag tycker om yoga och kroppsviktövningar. Yoga är utmärkt för flexibilitet och avkoppling. Ja, det hjälper mig att varva ner efter en lång dag. Har du provat några onlinekurser för variation? Jag har! Det finns många gratisklasser tillgängliga. Det är bekvämt. Jag borde följa med dig på en session. Det skulle vara kul. Vi kan motivera varandra. Absolut. Att träna med en vän gör det roligare. Låt oss planera ett träningsschema tillsammans. Jag ser fram emot det. Det kommer att vara ett bra sätt att hålla sig aktiv. Lektion 2. Semesterplanering. Jättebra. Ska vi boka våra rum i förväg? Definitivt. Det kan bli trångt på helgerna. Det är sant. Många reser under semestern. Jag vill inte riskera att inte hitta en plats att bo. Exakt. Det är alltid bättre att vara förberedd. Har du kollat några hotell online? Ja, jag hittade några som ser lovande ut. Vad erbjuder de? Vissa har fantastiska bekvämligheter, som pooler och gratis frukost. En bra frukost är avgörande för en bra start. Jag håller med. Dessutom sparar det oss tid på morgonen. Har du tänkt på platsen? Ja, att vara nära attraktioner är en prioritet. Det kommer att göra utforskandet mycket enklare. Ska vi bestämma en budget för vår vistelse? Ja, det är en klok idé. Vi kan hitta alternativ inom vårt sortiment. Jag skickar länkarna till de hotell jag hittade. Perfekt. Vi kan jämföra och göra ett val. När vi har bokat kan vi fokusera på att planera våra aktiviteter. Jag är upphetsad. Den här resan kommer att bli så kul. Absolut. Låt oss snart slutföra detaljerna. Lektion 3. Gruvvärlden. Visste du att det finns många gruvor som lurar någonstans i världen? Verkligen. Det låter spännande. Hur många finns det?
Över en tredjedel av dem finns i Afrika. Det är häpnadsväckande. Vilka typer av mineraler utvinns där? Afrika är rikt på guld, diamanter och ädelmetaller. Dessa resurser är värdefulla. Hur påverkar de ekonomin? De spelar en viktig roll i många afrikanska länders ekonomier. Jag kan föreställa mig. Men finns det några utmaningar? Ja, det finns frågor som miljöskador och arbetarrättigheter. Det är oroande. Hur kan vi säkerställa ansvarsfull gruvdrift? Företag måste följa strikta regler och etiska metoder. Jag håller med. Hållbarhet bör prioriteras för alla branscher. Har du hört talas om några framgångsrika initiativ inom detta område? Ja, vissa organisationer främjar rättvis handelspraxis. Det är uppmuntrande. Medvetenhet kan leda till positiv förändring. Absolut. Utbildning är nyckeln för både arbetstagare och konsumenter. Vi kan alla bidra genom att stödja etiska varumärken. Ja, varje köp kan göra skillnad. Låt oss fortsätta lära oss om dessa viktiga frågor. Jag ser fram emot att utforska mer om globala resurser. Tillsammans kan vi öka medvetenheten och inspirera andra. Lektion 4. Kulinariska äventyr. Jag tror att jag kommer att beställa skaldjursfat. Det låter läckert. Vad innehåller det? Den har räkor, musslor och bläckfisk. Jag älskar bläckfisk. Det är alltid så ömt. Ja, jag ser fram emot att prova dem. Jag kommer att prova den traditionella maträtten i regionen. Vad heter den maträtten? Det kallas paella. Den är gjord med ris och skaldjur. Det låter underbart. Har du haft det förut? Ja, men varje restaurang har sin unika twist. Jag tycker om hur olika platser lägger till sin stil till klassiska rätter. Exakt. Mat är ett bra sätt att uppleva kultur. Kommer du ihåg förra gången vi provade något nytt? Ja, det var den thailändska restaurangen med de kryddiga nudlarna. Dessa nudlar var fantastiska. Jag kan fortfarande känna kryddan. Mina smaklökar var på äventyr den kvällen. Mat kan vara en så rolig upplevelse att dela med sig av. Absolut. Jag älskar att upptäcka nya smaker med vänner. Jag är glad att se hur skaldjursfatet jämförs. Och jag kan inte vänta på min paella. Låt oss njuta av varje bit och njuta av vår måltid. Lektion 5. Grundläggande trädgårdsskötsel. Jag är glad över att starta vårt trädgårdsprojekt. Jag också. Vilka alternativ behöver vi överväga? Först behöver jag några specialverktyg för detta. Inte riktigt. Grundläggande verktyg
är vanligtvis tillräckliga. Vilka grundläggande verktyg föreslår du att vi får? En spade och en kratta är viktiga för alla trädgårdar. Bra idé. Vad sägs om en hacka? Ja, en hacka är bra för att förbereda jorden. Jag ska göra en lista. Ska vi också få handskar? Absolut, att skydda våra händer är mycket viktigt. Jag vill inte sluta med smutsiga naglar. Exakt. Vad sägs om vattenburkar? En vattenkanna är nödvändig för att hålla våra växter hydratiserade. Och behöver vi några frön eller växter nu? Ja, vi måste välja vad vi vill odla. Jag är upphetsad över örter. Färsk basilika skulle vara härligt. Det låter perfekt. Jag älskar att laga mat med färska örter. Ska vi också överväga kompost för vår trädgård? Ja, kompost kommer att berika jorden och hjälpa växterna att trivas. Jag känner att vi blir riktiga trädgårdsmästare. Verkligen. Låt oss samla alla förnödenheter och komma igång. Lektion 6. Hitta gemensam grund. Ja, det är jag. Det är fantastiskt att träffa någon i samma båt. Jag håller helt med. Det känns tröstande att få kontakt med andra. Har du varit på ett av dessa möten tidigare? Det är min första gång. Jag var lite nervös först. Jag var också. Men alla här är så vänliga. Ja, det gör delning enklare. Vad förde dig hit? Jag ville hitta stöd under en utmanande tid. Det är förståeligt. Det kan vara svårt att navigera ensam. Absolut. Att dela erfarenheter kan lätta på belastningen. Har du lärt dig något användbart hittills? Ja, jag har plockat upp några bra copingstrategier. Det är underbart. Jag hoppas kunna lära mig några också. Jag tror att alla har värdefulla insikter att dela med sig av. Jag håller med. Varje berättelse är unik och viktig. Vad hoppas du vinna på att delta i dessa möten? Jag hoppas hitta uppmuntran och resurser. Det är ett fantastiskt mål. Att bygga anslutningar är viktigt. Ja, att ha ett stödsystem kan göra stor skillnad. Låt oss göra det bästa av denna möjlighet tillsammans. Absolut. Jag ser fram emot våra diskussioner. Tillsammans kan vi inspirera varandra att fortsätta framåt. Lektion 7. Projektledning. För att påskynda den uppgiften tror jag att vi kan avsätta mer resurser. Det är en bra idé. Vilka resurser har du i åtanke? Vi kan tilldela ytterligare teammedlemmar till projektet. Ja, fler händer kan säkert göra arbetet lättare. Jag föreslår också att vi ökar vår budget för nödvändiga verktyg.
Att investera i verktyg kan förbättra effektiviteten avsevärt. Exakt, vi vill hålla våra deadlines utan att kompromissa med kvaliteten. Har vi diskuterat tidslinjen med teamet? Inte än. Vi borde ordna ett möte snart. Jag kommer att förbereda en presentation för att beskriva vår plan. Det låter utmärkt. Tydlig kommunikation är avgörande. Ska vi också sätta specifika mål för varje teammedlem? Ja, det hjälper alla att hålla sig fokuserade och ansvariga. Jättebra! Jag kommer att utarbeta en lista över ansvarsområden. Perfekt! Tillsammans kan vi effektivisera processen. Jag uppskattar ditt proaktiva förhållningssätt till detta projekt. Tack! Samarbete är nyckeln till vår framgång. Låt oss se till att alla känner stöd under denna hektiska tid. Jag håller med. En positiv lagatmosfär kan öka moralen. Jag är glad att se hur mycket vi kan åstadkomma tillsammans. Jag också. Låt oss komma igång med den här planen direkt. Lektion 8. Säkerställa öppenhet. Absolut. Den ska vara lättillgänglig för inspektion om det behövs. Jag håller med. Öppenhet är avgörande för att vårt projekt ska lyckas. Hur föreslår du att vi organiserar dokumenten? Jag tror att digitala mappar skulle fungera bra för enkel åtkomst. Det är en smart idé. Vi kan kategorisera efter datum och typ. Ja, och vi bör också använda tydliga filnamn för bättre navigering. Vad sägs om säkerhetskopior? Vi måste se till att ingenting går förlorat. Jag kommer att behålla en kopia på molnet för säkerhet. Det låter perfekt. Vi bör också ha en fysisk backup. Ja, ett säkert skåp på kontoret skulle vara perfekt. Ska vi sätta ett regelbundet granskningsschema för dessa filer? Definitivt. Månatliga recensioner kan hålla allt uppdaterat. Jag gillar den planen. Det kommer att hjälpa oss att hålla oss på rätt spår. Dessutom tillåter det oss att ta itu med eventuella problem snabbt. Exakt. Kommunikation är nyckeln under denna process. Jag uppskattar ditt fokus på organisation. Det gör teamarbetet enklare. Tack. Tillsammans kan vi skapa en stark grund. Jag är glad att se hur smidigt detta projekt går. Jag också. Låt oss se till att allt är på plats från början. Lektion 9. Upptäck de stora sjöarna. Visste du att denna flod rinner norrut till Lake Ontario? Verkligen. Det är intressant. Hur långt är det? Det är ungefär 100 kilometer härifrån. Det är ganska långt. Vad gör Lake Ontario speciell? Det är den minsta av de stora sjöarna i ytarea. Det visste jag inte. Vad är då det största? Lake Superior har den titeln. Det är massivt.
Jag har hört att det är vackert, men vattnet är ganska kallt. Ja, det är känt för sin fantastiska utsikt och isiga vatten. Hur är Lake Ontario? Är det varmare? Generellt, ja. Det är ofta mer tillgängligt för simning. Det låter inbjudande. Tycker du om att bada i sjöar? Det gör jag. Det är något uppfriskande med naturligt vatten. Jag håller med. Dessutom är landskapet runt sjöar vanligtvis hisnande. Verkligen. Har du besökt någon av de stora sjöarna? Jag besökte Lake Michigan en gång. Det kändes som ett hav. Det är fantastiskt. Varje sjö har sin unika charm. Jag skulle gärna utforska alla de stora sjöarna så småningom. Låter som ett stort äventyr. Låt oss planera en resa. Ja, vi kan njuta av naturen och lära oss mer om sjöarna. Tillsammans kan vi skapa underbara minnen vid vattnet. Lektion 10. Vikten av känslighet. Jag kan inte tro det jag just hörde. Vad hände? Jag njöt av mitt bakverk. Dessa affärsmän skämtade om någon som nyligen har dött. Det är helt olämpligt. Människor borde vara mer känsliga. Jag håller med. Det är inte ett ämne för humor. Döden är allvarlig. Det påverkar många liv. Exakt. De borde ha mer respekt för situationen. Det är förvånande att vissa människor saknar empati. Ja, det får dig att undra över deras karaktär. Kanske inser de inte hur deras ord påverkar andra. Det är sant. Ord kan vara kraftfulla, på gott och ont. Jag önskar att folk skulle tänka innan de talar. Kanske behöver de en påminnelse om medkänsla. Medkänsla är viktigt i alla aspekter av livet. Jag hoppas att de lär sig att vara mer omtänksamma i framtiden. Ja, vi kan föregå med gott exempel och visa vänlighet själva. Absolut. Vänlighet kan göra en betydande skillnad. Låt oss fokusera på att sprida positivitet istället. Jag håller med. Låt oss njuta av vår tid här och lyfta varandra. Lektion 11. Bygga en bättre gemenskap. Jag känner mig inspirerad av detta möte. Det gör jag också. Diskussionerna om fred är kraftfulla. De talade om att gå bortom muren till fredens dag. Ja, och hur rättvisa är avgörande för sann fred. Jag anser att vi måste arbeta tillsammans för att uppnå detta. Absolut. Det börjar med förståelse bortom oss själva. Exakt. Vi måste ta hänsyn till andras behov. Hur kan vi bidra till denna vision? Jag tycker att volontärarbete i lokala projekt är en bra start. Det är en underbar idé. Det kan göra en verklig skillnad.
Vi kan också organisera medvetenhetskampanjer, tror du? Ja. Att utbilda andra är nyckeln till att främja förändring. Jag älskar hur detta möte uppmuntrar till kollektiv handling. Det motiverar oss verkligen att engagera oss i vårt samhälle. Tillsammans kan vi skapa en ringeffekt av positivitet. Ja! Varje liten ansträngning räknas mot ett större mål. Det är inspirerande att se så många passionerade individer här. Jag håller med. Vi är alla enade i denna sak för rättvisa. Låt oss ta dessa idéer och omsätta dem i handling. Absolut. Här bygger vi en bättre framtid tillsammans. Tillsammans kan vi nå bortom vad vi trodde var möjligt. Lektion 12. Utforska investeringsmöjligheter. Jag tror att vi är öppna för att diskutera en delad investering. Ja, det kan vara ett fördelaktigt arrangemang för båda parter. Har du funderat på att utforska olika finansieringsalternativ? Absolut. Det finns många vägar att tänka på. Vi kan titta på crowdfunding som utgångspunkt. Det är en bra idé. Det gör att många människor kan bidra. Dessutom kan det hjälpa oss att mäta intresset för vårt projekt. Exakt. Hur är det med angel investors? De kan ge betydande finansiering tillsammans med värdefulla råd. Det är sant. Deras erfarenhet kan hjälpa oss att navigera i utmaningar. Vi bör också överväga småföretagslån. Ja, men vi måste se till att vi kan hantera återbetalningar. Jag håller med. Noggrann ekonomisk planering är avgörande. Har du funderat på att pitcha till lokala investerare? Jag har. Det kan vara ett bra sätt att bygga samhällsstöd. Nätverk är nyckeln. Vi bör delta i lokala affärsevenemang. Definitivt. Att bygga relationer kan öppna många dörrar. Låt oss också utarbeta en solid affärsplan att presentera. En tydlig plan kommer att visa vårt engagemang och vision. Tillsammans kan vi utforska dessa alternativ effektivt. Jag är upphetsad över möjligheterna framöver. Lektion 13. Förhoppningar och möjligheter. Jag har funderat på våra planer för projektet. Det är jättebra. Vilka specifika aspekter överväger du? Jag undrar om det kommer att bli något mer än vi trodde. Jag tror att det har potential att växa betydligt. Vad får dig att känna så? Det intresse vi har fått hittills är uppmuntrande. Det är sant. Folk verkar entusiastiska över våra idéer. Dessutom har vårt lagarbete varit mycket effektivt. Jag håller med. Vi kompletterar varandras styrkor väl. Om vi fortsätter att innovera kan vi uppnå stora saker. Föreställer du dig att vi utökar vår publik? Ja, jag tror
Att vi kan nå många fler människor med vårt budskap. Det skulle vara fantastiskt. Vilka steg ska vi ta härnäst? Vi bör fokusera på marknadsföringsstrategier för att bygga vår närvaro. Ja! Sociala medier kan vara ett kraftfullt verktyg för oss. Absolut. Engagerande innehåll kan väcka uppmärksamhet. Ska vi också överväga att samarbeta med andra? Det låter som en lysande idé. Partnerskap kan förbättra vår räckvidd. Jag är upphetsad över möjligheterna framöver. Jag också. Låt oss fortsätta drömma stort och arbeta hårt. Tillsammans kan vi förvandla våra planer till en lyckad verklighet. Lektion 14. Filmkvällsdiskussioner. Såg du den nya filmen igår kväll? Ja, det gjorde jag. Det var riktigt underhållande. Jag trodde det också. Vad var din favoritdel? Jag älskade plot-twisten i slutet. Det överraskade mig. Det var lysande. Jag såg det inte komma alls. Karaktärsutvecklingen var också imponerande. Absolut. Huvudpersonen utvecklades verkligen under hela filmen. Jag kände en koppling till dem. Deras kamp var relatabel. Ja, det gjorde berättelsen mer påverkande. Vad tyckte du om kinematografin? Det visuella var fantastiskt. Färgerna var så levande. Jag håller med. Varje scen var som ett konstverk. Har du lagt märke till musiken? Det tillför så mycket till atmosfären. Ja! Soundtracket kompletterade känslorna perfekt. Jag skulle kunna lyssna på den musiken på repeat. Ska vi rekommendera det till våra vänner? Definitivt. Det är ett måste för alla som gillar bra berättande. Jag är glad att vi bestämde oss för att titta på det tillsammans. Jag också. Det gjorde upplevelsen ännu roligare. Låt oss planera en ny filmkväll snart. Lektion 15. Rensning för en orsak. Vi hittar ofta saker som vi inte längre använder, eller hur? Ja, det gör vi. Det är fantastiskt hur mycket vi ackumulerar över tiden. Ska vi donera eller sälja det vi inte behöver? Jag tycker att båda alternativen är bra. Det beror på objektet. Det är sant. Vissa objekt är bättre lämpade för donation. Ja, särskilt kläder och leksaker som kan hjälpa dem i nöd. Vad sägs om föremål som fortfarande är i gott skick? Vi kan sälja dem på gårdsförsäljningen. Det är en fantastisk idé. Det kan gynna vårt samhälle. Dessutom kan vi tjäna lite extra pengar för oss själva. Exakt. Vad sägs om säsongsartiklar? Säsongsartiklar är ofta efterfrågade. Vi borde visa upp dem. Vi kan skapa en speciell sektion för semesterdekorationer.
Det kommer att locka fler kunder. Jag älskar hur rensning kan hjälpa andra och oss själva. Ja! Det är en win-win situation. Låt oss samla allt vi vill sälja och organisera det. Håller med. Detta kommer att bli en produktiv dag. Jag är glad att se vad vi kan åstadkomma tillsammans. Lektion 16. Reseplanering. Har du funderat på boende för vår resa? Ja, det har jag. Ska du bo på hotell? Jag funderade på det, men jag är öppen för andra alternativ. Vad sägs om att hyra en lägenhet? Det kan vara rymligare. Det är en bra idé. Det skulle kännas mer som hemma. Dessutom kunde vi laga våra egna måltider. Exakt. Det kan spara pengar på att äta ute. Och vi kan utforska lokala marknader för färska ingredienser. Jag älskar den idén. Det bidrar till reseupplevelsen. Ska vi också titta på vandrarhem för ett budgetvänligt alternativ? Vandrarhem kan vara kul. Vi skulle träffa andra resenärer. Ja, det är ett bra sätt att få nya vänner. Vad sägs om platsen? Ska vi välja någonstans centralt? Absolut. Att vara nära attraktioner skulle göra det lättare. Jag håller med. Mindre tid på pendling innebär mer tid på att utforska. Låt oss undersöka våra alternativ och jämföra priser. Jag kommer att leta efter recensioner för att säkerställa att vi gör ett bra val. Perfekt! Tillsammans kan vi hitta de bästa boendena. Jag är glad över att planera denna resa med dig. Lektion 17. Kritikens kraft. Har du läst den artikeln om kulturkritik? Ja, det har jag. Det fick mycket uppmärksamhet från kritiker. Det publicerades i Harper's Magazine i början av 1990-talet, eller hur? Exakt. Det blev snabbt en viktig del i den litterära världen. Jag tyckte att argumenten var ganska övertygande. Vad tyckte du? Jag uppskattade hur det utmanade konventionella åsikter. Det fick mig att ompröva många aspekter av modern kultur. Ja, författaren presenterade tankeväckande idéer. Jag blev förvånad över de reaktioner det väckte. Vissa kritiker berömde det, medan andra var ganska hårda. Det visar hur kraftfulla skrivna ord kan vara. Absolut. Sådana artiklar kan påverka den offentliga debatten. Tycker du att det är viktigt att ha olika åsikter? Ja. Olika perspektiv berikar vår förståelse. Jag håller med. Det uppmuntrar kritiskt tänkande och diskussion. Vad tror du arvet från den artikeln är idag? Det resonerar fortfarande, särskilt i nuvarande kulturella debatter. Ja, det är fascinerande hur en kort artikel kan ha en sådan inverkan.
Låt oss utforska fler artiklar som denna. Bra idé. Det finns så mycket att lära av kulturkritiken. Tillsammans kan vi vidga våra horisonter och engagera oss i olika idéer.